Church. Välkommen till SOS Church. We hope that you had an amazing Christmas. Vi hoppas att du har haft en fantastisk jul. And we are so thankful that you are joining us today. Och vi är så glada och tacksamma att vi är med här tillsammans med oss idag. Wherever you're at, vart du än finns, feel welcomed. Känn dig välkommen. And in the comments on Facebook or YouTube, let us know where you're joining us from. Och i en kommentar på Facebook eller YouTube, låt oss få veta vart du sitter och vart du lyssnar ifrån. Now you
you might have noticed that this service is going to be a little different. Du kanske redan har märkt att den här servicen kommer vara lite annorlunda. It's going to be in English with translation to Swedish. Den kommer vara på engelska med översättning till svenska. But we know that you're going to get something today. Men vi vet att du kommer få någonting idag. And for the kids we have something as well. Och för alla barnen så har vi någonting också. If you join us on soschurch.se/kids, you'll find it. Om du går in på den adressen så kommer du hitta den. Now, today we have Pastor Walter preaching to us. Idag så är det Pastor Walter som predikar för oss idag. And it is going to be amazing. Och det kommer att bli fantastiskt. So let's go into worship and join the team. Så häng haka på nu i lovsången och vi hakar på teamet. And give God a big praise. Och tillbe Gud med allt du kan. Jesus, you are worthy of all honor today, of all worship. We want to worship you.
We want to lift up your holy name today because you are worthy. Day after day, day after day, vi sjunger du är vår kung. Det är dig vi beundrar, du är vår sång. Hör våra andetag, alla hjärtats slag. Det är för dig. Jesus är namnet högt över alla namn. Jesus den enda som har en frälsarfam. Hör våra andetag, alla hjärtats slag. Det är för dig, ja det är för dig. Helig, det finns ingen som. Låt mig se dig överallt.
fantastiskt. Tack så mycket. Please back home, give them a like. Snälla alla ni där hemma, likea. Give a heart, give us. Hjärta. Give a smiley. Ge smileys. Because these guys are so good. För de här är så duktiga, våra vänner. Hello my friends. Hallå mina vänner. I'm so happy to be here with you. Jag är så glad att vara här tillsammans med er idag. We are preparing this we are in the middle of Christmas. We are in the middle of New Year. Vi är mitt i julen, mitt mellan jul och nyår. We are having all this beautiful time together and a lot of food. Vi har haft all den fina tiden tillsammans och all mat, eller hur? Hey guys, we are so excited. Vi är så upprymda. What a year. Vilket år. What a year. Vilket år. This will go to eternity. Det här kommer gå till historien. 2020, what 2020, happened? 2020, vad hände? Anyway, my friends, no matter what happened. Oavsett mina vänner vad som har hänt. There is a great future in front of you. Så en fantastisk framtid framför dig. There is a light in front of you. Det finns ett ljus framför dig. I want to be a pastor for you today. Jag vill vara en pastor för dig idag. My name is Walter Suniga. Jag heter Walter Suniga. And I have a message for you today. Och jag har ett budskap till dig idag. Okay. So I hope you feel ready and you are. Så jag hoppas du känner dig redo. Probably you are not hungry. Troligtvis så är du inte hungrig. But you are hungry for the word. Men du är hungrig för ordet. You are hungry to receive something today. Du är hungrig att få ta emot någonting idag. So get ready. Så gör dig redo. Beredd. So this is my message for you, okay? Så det här är mitt budskap till dig, okay? Don't dare to stop being a blessing. Våga inte sluta att vara en välsignelse. Don't dare to stop being a blessing. Våga inte att sluta att vara en välsignelse. You know, I want to help you today. Jag vill hjälpa dig idag. Because my friend, first of all, I want to tell you are a blessing. För det första vill jag berätta att du är en välsignelse. You are a generous person. Du är en generös person. You are a giver. Du är en givare. Do not change. Förändras inte. Because there is a plan for you, my friend. För det finns en plan för dig, min vän. You know, let me tell you. Låt mig berätta. When I was a little boy, när jag var en liten pojke, I love Christmas. Så älskade jag jul. I love the time of Christmas because it's a giving time. Jag älskade julen för det var ju liksom en tid av givande. When I was a child, och när jag var ett barn, I didn't need to give to anyone. Så behövde jag inte ge till någon. Everything was for me. Allt var för mig. Okay, my sister, she got something too, but okay, min syster, hon fick någonting också, men it was my gifts. Det var mina gåvor. And mina I could julklappar. Not, you know, I remember, you know, that we had this tradition in El Salvador that we open 12 in the night. Och vi har den här traditionen i El Salvador att vi öppnar klockan 12 på natten. Det är inte Sverige. 12 in the night. Klockan 12 på natten. We would go and open all the presents. Så öppnade vi alla julklapparna. But I did like every kid did, okay? Men jag gjorde det där som alla barnen gör, okej? The days before. Dagarna innan. We tried to open a little bit in the gift to see. Så försökte man ju öppna lite if it is the gift. Om det är den där presenten. I was so excited, you know. Alltså jag var så upprymd. And then now it's time to open. Och nu är det tid att öppna. Yes. I got the little car that I wanted. Jag fick den där bilen som jag ville. I got the pistol that I wanted. Ja, vi fick den där pistolen som jag ville ha. But you know, but then I grew up. Men sen så växte jag upp. And nowadays I'm a father. Och nu för tiden så är jag en pappa. And I enjoy. Och jag njuter. I enjoy so much giving gift to my family. Jag njuter så av att få ge gåvor till min familj. It's kind of like giving goes together with growing. Det är på något sätt som att givande går ihop med att växa. Being a child, you can really not make the difference. Om att vara ett barn så kan du inte riktigt göra skillnad. No, you need to give away too. Du måste lära dig att ge bort också. And your child goes like, no. Och barnet säger nej. I don't want to share with nobody. Inte dela med någon. Mine. Det är min. But when you grow up, you learn to be satisfied by giving. Så lär du dig att bli tillfredsställd med att ge. So you grow by giving. Så du växer genom att du ger. Today I want to speak to you. Idag vill jag prata med dig. I want to jump into your living room. Jag vill hoppa in i ditt vardagsrum. And I want to hold you. Och jag vill hålla om dig. And tell you. Och berätta för do dig. Do not stop. Sluta do inte. Not dare to stop. Våga to be inte a blessing. Sluta att vara en välsignelse. You know, I have met people
that sometimes tells me I'm tired. Jag träffar människor som ibland säger, jag är trött. I'm tired, you know. I've been giving and giving. Jag har gett och gett. And now I feel like I have nothing more to give. Jag har inget mer kvar att ge. Oh, you know, Walter, I've been opening my home. I've been a person, a generous person. Jag har varit en generös person. But I feel no. Like, I don't know. Nej. I want to speak to you today. Dig vill jag prata till idag. I want you to open your heart today. Jag vill att du också ska få öppna ditt hjärta idag. Come with me now to Matthew 25:34-36. Kom med mig nu till Matteus evangeliet kapitel 25 och vers 34-36. And the Bible speaks about this very interesting part when we come to heaven and we meet Jesus. Och Bibeln berättar om den här jättespännande när vi kommer in och träffar Jesus. And it says like this, then the king will say to those on his right, come, you who are blessed by my father, take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. For when I was hungry, you gave me something to eat. I was thirsty, you gave me something to drink. I was a stranger and you invited me in. I need clothes and you clothed me. I was sick and you looked after me. I was in prison and you came to visit me. Då ska kungen säga till dem som står på hans högra sida, kom ni min fars välsignade och ta emot det rike som stått berett för er sedan världens skapelse. För jag var hungrig och ni gav mig att äta. Jag var törstig och ni gav mig att dricka. Jag var främling och ni tog emot mig. Jag var naken och ni klädde mig. Jag var sjuk och ni besökte mig. Jag var i fängelse och ni kom till mig. Yeah, truly I tell you, he says later on, whatever you did for one of those, of the last of those brothers and sisters of mine, you did for me. Lite senare så säger han, jag säger er sanningen, allt vad ni gjort för en av dessa mina minsta bröder, det har ni gjort för mig. Giving is a foundation in a Christian life. Givande är en grund för ett kristet liv. Being generous is part of our life. Att vara generös är en del av vårt liv. To be a blessing is part of the plan that God has prepared for you and me. Att vara en välsignelse, det är en del av den planen som Gud har för dig och mig. It's like is the foundation for your life. För ditt liv. It's like when you stop giving, you kind of like stop the plan of God for your life. När du slutar ge så är det som att du liksom stoppar Guds plan för ditt liv. You know, they made a research about Instagram big shots. De gjorde liksom en research, en forskning på så här Instagram, de största liksom mest what likade. What make people follow these people? De stora personerna på Instagram. Vad var det som gjorde att människor följde de här personerna? How do I make people follow me? Hur gör jag för att människor ska kunna följa mig? Well, there was a list, but it was two very interesting things. Det var en lista, men det var två väldigt intressanta saker. One of them, en av dem var, is that the persons who had this Instagram, they went and liked other pictures and encouraged other. They were like, hey, good picture, nice picture. En av de här delarna var att de här som var riktigt stora på Instagram, det var de som gick in och likade andra personer och skrev på deras bilder och wow, bra, fin bild. And the second thing is that they went and searched for just a random person and was like, hey, that was a cool Instagram place you have, nice things, and they went in there and encouraged them. Och andra var att de här stora liksom big shotarna, de gick in och kollade vanliga människor eller vanliga personer och så och liksom likade och kommenterade deras bilder. It's very interesting that being generous is actually attributes to you back. Det är väldigt intressant att vara generös, det ger tillbaka till dig. And it's also interesting when you look at these big billionaires around the world. Och det är väldigt intressant om du kollar på de här stora miljardärerna runt om i världen. What makes their name big is how much is through how much they have gave to the world. Vad är det som gjort deras namn så stort? Det är vad de har gett till människor. Take Bill Gates for example. Ta Bill Gates till exempel. He gave, according to a Google research, he gave 36 billion to global health. Och enligt Google, liksom lite Google efterforskning här, så gav han 36 Bill Gates 36 miljarder människor till global hälsa. He helped the poor and he even fights Ebola in Africa. Han hjälpte fattiga och till och med bekämpade Ebola i Afrika. Or this other guy, Chuck Feeney.
Ja, en annan kille här, Chuck Finney. He was an entrepreneur and a real estate. Ja, han var en entreprenör och en liksom fastighetsherre. He decided that he will give everything that he have gained during his life. Han bestämde sig för att han skulle ge allt som han hade förtjänat genom livet. His quote was giving while living. Hans quote blev ge medan du lever. So that's what make their name great. Och det var det som gjorde deras namn så stort. Hey, look at this picture right here. Hjälp, följ med mig här nu och kolla på den här bilden. I have some candles here. Jag har några ljus här. You know, you know, your life is a little bit like this lighting candle. Ditt liv är lite som det här tända ljuset här. Just give me a second here. Bara ge mig en sekund här. It's like God have give you light. Gud har gett dig ljus. You are ljus. This light. Du är det här ljuset. And if I share the light now. Och om jag nu delar det här ljuset. The light doesn't lose. Så förlorar ju inte ljuset. Anything. Någonting. Can you see? Kan ni se? And I can go back to the first one. Och jag kan liksom gå tillbaka till det första. I take the light. Jag tar liksom ljuset och jag tänder det. And no matter how many times I do this. Men hur många gånger jag gör det här? The light is so generous. Så är liksom det här ljuset så generöst. No matter how many times I continue taking the light for the first one. Oavsett liksom hur många gånger jag fortsätter att ta ljuset från det här första ljuset. The light continues shining the same. Så fortsätter det här ljuset och lysa lika starkt, lika God klart. Works the same through you. Gud funkar precis på samma sätt genom dig. No matter how much light you share. Oavsett hur mycket ljus du delar. Your lights never end. Så slutar aldrig ditt ljus. As long that you stay alive in this earth. Så länge som du lever på den här jorden. You are still a lighting, shining star in this world. Så är du fortfarande den här lysande stjärnan i den här världen. I need to turn this off now. We don't want a fire going on. Vi behöver släcka det här nu så vi liksom inte orsakar en brand här. Are you with me? Är ni med mig? I want to share this with you. Jag vill dela det här med dig. Because some of you may think wrong, okay? För vissa av er kanske tänker fel. You think like I'm giving. Du tänker liksom jag ger och jag no, ger. No, my friend, you are a channel. Nej, min vän, du är en kanal. When you position yourself. När du liksom positionerar dig själv. For God to use you. För Gud att kunna it's använda dig. It's not your energy. Så är det inte din it's energi. Not your strength. Det är inte din styrka. You are just a channel. Du är bara en kanal. For God to bless others through you. För Gud att liksom kunna välsigna andra genom dig. It need to be an input and an output. Det måste liksom vara en ingång och en utgång. If a light stay alight by itself. Om ljuset liksom står själv och lyser. It will just light itself. Så kommer det bara liksom lysa upp. But there is the power and there is the might to turn on other lights too. Det finns liksom kraften av att tända. Do not dare to stop being a blessing. Sluta och vara because God want to use you tremendous. Gud vill använda dig så stort. You know, come with me to the story of Abraham. Följ med mig här till berättelsen om Abraham i Bibeln. In Genesis chapter 12 verse 2. I första Mosebok kapitel 12 och vers 2. We read that when God speaks to Abraham, he actually put the foundation of Abraham's entire life. Och där ser vi liksom när Gud pratar till Abraham så lägger han liksom grunden för hela hans liv. I will make you into a great nation, he says. Jag ska göra dig till ett stort folk, säger han. I will bless you. Jag ska välsigna dig. And then he says, I will make your name great. Jag ska göra ditt namn stort. And och you will be a blessing. Du ska bli en välsignelse. So the foundation was just not the goal. Så liksom grunden var inte målet. It was not that he will bless Abraham. Det var liksom inte att han skulle välsigna Abraham. But it was that he will be a blessing to others. Det var att han skulle bli en välsignelse för andra. He needed to understand. Han behövde förstå. That the plan of God was standing on him being generous. Att Guds plan för hans liv var stod liksom vilade på att han skulle vara generös. The plan for your life. Planen för ditt liv. Is standing on your generosity. Vilar liksom på din generositet. Is still on you moving forward being that blessing to someone else. Den vilar på att du liksom fortsätter fram och är en välsignelse för någon annan. And when you look at Abraham's life, you understand that he understood
giving. Och om du tittar på Abrahams liv så förstår man att han liksom fattade det här med givande. First of all, we see Abraham when God called him out of his tribe. Först så ser vi liksom när Gud kallar Abraham ut från hans stam. He doesn't go by himself. Så går han inte själv. No, he brought Lot with him. Han tog med sig Lot med sig. Come, I'm going in a great journey. Kom, jag ska med på en häftig resa. You need to follow me. Du måste följa med mig. This is gonna be a great adventure. Det här ska bli jättespännande, jätteäventyr. And Lot went away with him. Och Lot följde med honom. Yeah, the story says probably more that Lot wanna be part of that, but Abraham let him came anyway, okay? Ja, storyn kanske är lite mer att Lot väljer gärna med här, men Abraham sa okej. Okay. I mean, he could have chose to leave him. Han kunde ha valt att lämna honom. But he took him with him on the trip. Men han tog med honom på resan. And when both of them became very mighty. Och när båda utav dem blev väldigt stora och mäktiga. The land was too tight for both of them. Och liksom landområdet som de hade, det blev för litet för dem båda. Yeah, it was too tight, okay? Det blev för litet för dem båda. So Abraham didn't became, no, this is my land, you need to move away. Så Abraham blev liksom inte, det här är mitt, nu måste du flytta. No, Bible says that he gave it to Lot, he said, you choose. Bibeln beskriver att Abraham sa till Lot att, välj du. You choose. Välj du. If you go to the left, go to the right. Om du går till vänster, gå till höger. Om du går till höger, så går jag till vänster. It's kind of like God is preparing Abraham for something greater. Det är liksom som att Gud förbereder Abraham för någonting större. He was training him. Han tränade to honom. To be a generous person. Att vara en generös person. To give away. Att ge bort. You know, as a human, we want to. It's about som me en människa and myself. Så vill vi liksom, det är om mig och jag. But God have a different plan for Men you. Men Gud har en annorlunda he plan want för to dig. Use you for han vill something använda greater. Dig för någonting stort. And he's större. Training you och han tränar dig for something greater. För någonting större. There is so much more waiting for you. Det finns så mycket mer som väntar på dig. You know when Abraham needed to rescue Lot. När Abraham behövde rädda Lot. And it was a fight with kings. Och det var liksom and, you know, ett krig där och det var kungar. And Abraham won that fight. Och Abraham vann den där liksom kriget. He didn't took the money. Så tog han inte de här pengarna som han skulle vinsten eller liksom. He didn't took anything. Han tog ingenting. Han sa, I don't need it. Nej, jag behöver inte Nobody det. Need to say that I got rich because of a man, but God have blessed me. Ingen ska säga att jag liksom blev rik av en annan människa, utan det är Gud som har välsignat mig. He was not the taker, he was the giver. Han var inte den som tog, han var den som gav. When he met Melchizedek. När han träffade Melchizedek. A priest from a city called Salem. En präst från en stad som heter Salem. He blessed him with the 10%. Så välsignade han honom med 10%. He was getting trained, you understand? Han tränades. He was training to be greater. Han tränades i att bli större. To be bigger. Och bli större och mäktigare. I mean, he was carrying a nation inside of him. Han bar liksom på en nation på insidan. And some of you are carrying greatness inside of you. Och många av er eller några av er, ni bär på liksom på storhet inom er. You are carrying something bigger. Ni bär på någonting större djupt i hjärtat. Do not Don't you dare to Våga stop being inte a blessing. Att sluta vara den där välsignelsen. Våga inte sluta vara den där givaren. God is training you för att Gud tränar dig för det största äventyret i ditt liv. Are you with me? Är du med mig? You know when Hagar and Ishmael, which was one of his wife and one of his slaves and son, left the tribe. När Hagar och Ishmael, en av hans fru och slavfru och son fick lämna. He gave them money. Så gav han dem pengar. So they could care for themselves. Så att de kunde liksom ta hand om sig. He was always there trying to give han var alltid what där och liksom försökte att ge det som behövdes. And also the story, I like the story when the three men came to Abraham's tent. Och jag tycker om den här storyn när det är tre män som kommer till Abrahams tent. Abraham was, hey, let's make the best dinner now. Abraham var liksom, vi kör en stor fest nu, en stor middag. And that was the picture of the Trinity. Och det var liksom bilden av treenigheten. You know that the Bible even says that through hospitality Bibeln we will meet genom, angels. Gästfrihet. Genom gästfrihet så. You're doing so good. You're doing so good. För mycket julmat.
Through hospitality we will meet angels. Genom gästvänlighet så kommer du få änglar på besök. And you know the story comes to that point. Och liksom berättelsen kommer till den där punkten. Abraham being trained all the time. Att Abraham liksom tränas hela tiden. To be a giver. Att bli en givare. To be a blessing to others. Att vara en välsignelse för andra. Och nu the most toughest time in his life. Kom liksom den tuffaste tiden i hans liv. That he needed to give away a son. Att han var tvungen att ge bort the sin same son. Same picture. Samma bild. Of salvation. Av frälsningen. God gave his own son. Gud ger sin egen son. And here we see something that I mean it's very difficult to understand. Här ser vi någonting som är liksom det är svårt att förstå. But some of you have been in moments when you feel I have given everything. Men vissa av er har varit i stunder där ni känner jag har gett allt. I've been given away and given away. Jag har gett bort och jag har gett och jag when har gett. When will I receive? När ska jag få? But you are thinking you're not thinking in the right way. Men du tänker inte rätt. Because the energy and the strength that thing come from you. Först energin kommer liksom inte från dig. You are a channel. Du är bara en kanal. Abraham had been trained. Och Abraham hade blivit tränad. That channel. Att vara den där kanalen. He knew. Han visste. That it doesn't end here. Det slutar inte här. My son will not die. Min son kommer inte dö. My son will not end here. Min son kommer inte sluta här. He had a walk with God. Han hade liksom gått den här vägen med Gud. When he knows. Där han visste. He knows that he knows. Han visste att han visste that no matter how much I give. Att oavsett hur mycket no jag ger. No matter how much I bless. Oavsett hur mycket jag välsignar och ger bort. I give away everything I have. Hur mycket jag ger bort allt jag har. God will always have an input in you. Så kommer Gud alltid fylla på. Han kommer alltid fortsätta välsigna dig. Han kommer alltid fortsätta uppmuntra dig. Han kommer alltid lyfta upp dig. Du kommer alltid få vara liksom topp högst. Oavsett hur mycket som du har känt att du har gett. When you understand it, när du förstår that it's not you doing it, att det är inte du som gör det. Just position yourself, du har bara positionerat dig själv. To be a blessing to others. Att vara en välsignelse. And God is the input in you. Och Gud är liksom den som är inputen. Det är han som ger allt. Våga inte. Being a blessing. Att sluta vara en välsignelse. The miracle starts when you start giving. Miraklet börjar när du börjar ge. In Matthew chapter 10 verse 7 to 8. I Matteus evangeliet kapitel 10 vers 7 till 8. It says like Jesus says to the disciples, heal the sick. Så säger Jesus till lärjungarna, bota sjuka. Raise the dead. Uppväck döda. Cleanse those who are leprosy. Gör spetälska rena. Drive out demons. Och driv ut onda andar. Freely you have received. Det ni har fått som gåva. Freely give. Ska ni ge som gåva. Can you see this? What you have already received. Du redan har you don't give away something that you don't have received from the beginning. Du ger inte bort någonting som du inte redan har fått. He have already placed in you greatness. Han hade redan placerat storhet, mäktighet i dig. He have already placed in you the great plan. Den stora planen. You are carrier of something greater in you. Du är bärare av någonting större i dig. Nobody can take it away that from you. Ingen kan ta det ifrån dig. When you give what you have already när du ger det som du redan har fått. In the book of Acts chapter 3 verse 6. I Apostlagärningarna kapitel 3 vers 6. Peter he does exactly this. Så gör Petrus precis det här. He said silver and gold I do not have. Silver och guld har jag inte. But what I have. Men det jag har. Can you see this? Kan ni se här? Kan ni se? He said like, what I have. Det jag har. There is an input inside of you. Det finns liksom någon som häller på, någon som ger. People deep inside of you. Det finns människor djupt där inne i ditt hjärta. You know that you are being called by God. Du vet att du har blivit kallad av Gud. There is something that is already connected in you. Det finns någonting där som redan connectar i dig. Som vaknar i dig. No matter if you are a Christian, a Muslim, a Hindu, a Buddhist. Oavsett om du är kristen, muslim, hinduist, buddhist. You are looking for that greatness. Så letar du efter den där storheten. You know that you are called to do more in life. Du vet att du är kallad att göra mer, större saker i ditt liv. And that very thing is
place in you. Och det där, just det där är placerat i dig, fött i dig. And Peter says to this guy who was sick, he was lame, who could not walk, he says. Och Petrus säger till den här killen som inte kan gå, han som har varit lam. But what I do have, I give you. Men det jag har, det ger jag dig. In the name of Jesus Christ, walk. I Jesu Kristi Nazarens namn, res dig och gå. Take him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. Han grep honom med högra handen och reste honom upp, och genast fick mannen styrka i fötter och vrister. I want to tell you, my friend, do not stop being a blessing. Jag vill säga till dig, sluta inte att vara en välsignelse. Våga inte och inte vara i det ljuset. Don't you dare to be that light. Våga inte och inte vara det ljuset. You are that light that turns other lights on. Du är det där ljuset som tänder andra ljus. God have already placed that in you. Gud har redan placerat det i dig. I want to tell you. Jag vill berätta för dig. No matter what 2020 look like. Oavsett vad 2020 har sett ut. No matter how you are thinking and feeling right now. Oavsett hur du tänker eller känner just nu. You feel like, oh, people have taken away from me. Du känner liksom, människor har tagit från mig. Människor har bara liksom leave me without anything. Lämnat mig utan någonting. When you come to Jesus. När du kommer till when Jesus. You are with Jesus. När du är med he Jesus. He is the very blessing inside of you. Så är han välsignelsen inuti dig. He is the very thing in you. Han är det där starka you i dig. You cannot outgive God. Du kan inte liksom överge, du kan inte, you cannot give more than Jesus. Du kan inte ge mer än vad Gud ger tillbaka till dig. He have placed you in this place. Han har liksom placerat dig där du är. For a purpose. För ett syfte, för ett högre syfte. Number one. Nummer ett. Lead people to salvation. Få människor, berätta människor om frälsningen för människor. Led människor till Jesus. Lead them to salvation. Led dem till frälsning. Don't stop being that blessing to people. Sluta inte vara den välsignelse för andra människor. Open your homes. Öppna dina hem. Let people come and sit in your living room. Låt människor komma och få sitta i ditt vardagsrum. Let them hear about this great news of Jesus. Låt dem få höra om de här fantastiska budskapet om Jesus. Practice to pray for people. Praktisera och be lay för hand människor. On lägg people. Händerna på människor. Pray for them. Be för there människor. Is a power. Det finns en kraft. There is a mighty power. Det finns en mäktig that kraft. Is downloaded into your system. Som är liksom nedladdat in i ditt system. It's not gold, it's not silver. Det är inte guld, det är inte silver. But it's a mighty power living in you. Men en mäktig kraft som finns don't och lever you dare stop being a giver. Våga inte sluta och vara don't en you dare stop being a blessing. Våga inte sluta och vara en välsignelse. I Matthew 28 verse 19 20 you know this. I Matteus evangeliet 28 kapitel 28 vers 19-20. Therefore go and make disciples of all nations, baptize them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, and teach them to obey everything I commanded you. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla allt som jag har befallt dem. Let's make 2021. Låt oss göra 2021. Let's make 2021 a year of blessings. Låt oss få göra 2021 ett år av välsignelse. Let us make the next year a wonderful year. Låt oss få göra nästa år ett fantastiskt år. Put the next gear. Liksom lägg i nästa växel. Don't lay back. Liksom backa inte. Don't you stop the plan of God over your life. Stanna inte som Guds plan över ditt liv. But take the next gear utan now. Lägg i nästa because växel. It's not your strength. För det är inte din styrka. It's not your energy. Det är inte din but energi. It's what God has put in you. Det är vad Gud har lagt ner i dig. There is this plan waiting for you. Det är liksom finns den här planen nedlagt över dig. You know the most known verse in the Bible. Mest kända versen i Bibeln. In John chapter 3 verse 16 to 17. I Johannes 3 och 16 till 17. For God so loved the world that he gave his only son. För så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son. That whoever believes in him should not perish but have eternal life. För att var en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. For God did not send his son into the world to condemn the world but to save the world through him. Gud har inte sänt sin son till världen för att döma världen utan för att världen ska bli frälst genom honom. Through one light. Genom ett ljus. Through one man. Genom en man. Who dies on the cross. Som dör på korset. And you think like, what did he do?
Och du tänker liksom, vad gjorde han? He gave away. Han gav. His life. Han gav, so utgav sitt liv. Whoever believes in him. Så vem som än som tror på honom. Should not die. Ska inte dö. But will live. Utan ska leva. The Christian message. Det kristna budskapet. Is about giving. Är handlar om givande. The Christian message. Det kristna budskapet. Is about being generous. Handlar om att vara generös. The Christian message. Det kristna budskapet. Comes to you today. Kommer liksom till dig idag. If you are tired, om du är trött. If you feel I have give up, om du känner att jag har gett upp. You need to connect to him. Så behöver du connecta. You need to connect again to the living light. Med det levande ljuset. To the strength, to med the styrkan. To the forgiveness that changed people's life. Koppla med förlåtelsen som förändrar människors liv. It's wonderful with Jesus. Det är så underbart med Jesus. Because he was the one saying forgive them first. För det var han som sa förlåt dem först. He gave the forgiveness first. Han gav förlåtelsen först. And if you are watching this today, my friend, om du liksom tittar på det här idag, min vän, I want to tell you, så vill jag berätta för dig, that Jesus is stretching his hands towards you. Att Jesus liksom sträcker ut sin hand mot dig. He is a giver. Han är en givare. He is a blessing. Han är en välsignelse. He comes to you. Han kommer till dig. He is not waiting for you to come to him. Han väntar inte på för att du ska komma till honom. But he is coming to you. Utan han kommer till dig. He is holding your hand. Han håller din hand. And whoever believes in him, och vem som än som tror på honom, will be saved. Ska bli räddad. If you are watching this right now, om du tittar på det här just nu, I would count to three. Så skulle jag vilja räkna till tre. And when I come to three, och när jag kommer till tre, if you want to receive Jesus in your life, om du vill ta emot Jesus in, if you want to come to him, om du vill komma till honom, I want to lift up your hand when I come to three. Så vill jag att du lyfter upp din hand där du är där hemma när jag kommer till tre. Ett. Jesus died for you. Jesus dog för dig. Two. Två. He loved you han so much. Han älskar dig så mycket. Three. Tre. He gave his life for you. Han gav sitt liv för dig. If you're holding your hand up like this, om du håller din hand så här, I want to pray for you where you are. Så vill jag be för dig där du är. If you are in the living room, om du är i vardagsrummet. If you are in the car, if you stopped the car, om du kanske har stannat bilen. I want to pray with you right now. Så vill jag be med dig just nu. And I want you to repeat this prayer after me. Och jag vill att du liksom ber tillsammans med mig, upprepa den här bönen efter mig. Say like this. Säg så här. Father in heaven. Fader i himmelen. I receive you in my heart. Jag tar emot dig i mitt hjärta. I believe in you. Jag tror på dig. Change me, Jesus. Förändra mig, Jesus. Forgive me, Jesus. Förlåt mig, Jesus. Fill me with your spirit. Fyll mig med din ande. Fill me, fill my heart. Fyll mitt hjärta. In the name of Jesus. I Jesu namn. Amen. Amen. And amen. Amen. My friend. Min vän. If you pray this prayer of salvation. Om du bad den här bönen, en frälsningsbön. We want to get in contact with you very soon. Så skulle vi jättegärna vilja komma i kontakt med dig. And very soon at the end of this service you will get some instruction how you can contact us so we can come in contact. Och i liksom sluta mötet så ska du få lite instruktioner hur vi kan komma i kontakt med dig, hur du kan komma i kontakt med oss. God bless you. Gud välsigne dig. Let us just go into a worship song where we focus Jesus. And I want to encourage you, wherever you are right now, to just engage in the worship. See Jesus in front of you. He's all that we want today. Now everything else can wait. I've come to seek your face. Now everything else can wait. I'm here for you. I want to just be here at your feet. Just be today.
'Cause nothing matters more. There's nothing I want more, more of you, Jesus. 'Cause nothing matters more. There's nothing I want more, more of you. 'Cause nothing. Tack för din närvaro. Thank you for meeting us where we're at. Tack för att du möter oss precis där vi är. And thank you, Pastor Walter, for that message och today. Och tack, Pastor Walter, för det budskapet. Amazing. Fantastiskt. I want to be a blessing. Jag vill bli en välsignelse. You've touched my generous heart. Du liksom vidrörde det där, mitt givande, generösa hjärta. And here at church we're building a family. Och i den här kyrkan så bygger vi familj. We want to be a blessing unto Stockholm. Vi vill vara en välsignelse för Stockholm. And if you're part of that church family already, om du redan är en del av den här kyrkfamiljen, we encourage you to be generous with your tithe. Så uppmuntrar vi dig att vara generös med ditt tionde. And give via Swish, which you can see on the screen. Och ge via Swish som du kan se på screenen. Or any other way via online. Eller något på något annat sätt online. But if you aren't already part of our church family. Men om du inte är en del av den här kyrkfamiljen. We want to encourage you to be generous. Så vill vi uppmuntra dig att vara generös. Either with your time, your finances. Antingen med din tid, med dina pengar. Be generous with your friends, your family, with your coworkers. Var generös med din familj, dina vänner, dina kollegor. Be a blessing unto them. Var en välsignelse för dem. And if you prayed that salvation prayer for the first time, om du bad den här frälsningsbönen för första gången, or you're coming back to God, eller att du kom tillbaka till Jesus, we want to reach out to you. We want to contact you. Så vill vi nå dig. Vi vill ha kontakt med dig. Please reach out to the website on the screen. Snälla liksom uppsök oss på den här adressen. New Leave believers. Your contact information so that one of our church members can reach out to you. Lämna din kontaktuppgifter så att vi en av oss kan få tag i dig. We want to invite you into our family. Vi vill bjuda in dig in i våra familjer. We want to be a blessing with you. Vi vill få vara en välsignelse tillsammans med dig. And if you have any other prayer requests. Och om du har någon annat böneämne. For finances, for healing. För pengar eller för ett helande. We want to pray with you. Så vill vi be med dig. We want to stand in faith with you. Vi vill stå tillsammans i tro med dig. So send a message to the website right here. Så skicka ett meddelande till adressen precis här. And we just want to thank you for this year and today. Och vi skulle bara vilja tacka dig för det här året och för idag. We will see you in 2021. Vi ses i 2021. So we wish you a happy new year. God bless. Så vi önskar dig ett gott nytt år och Gud välsigne dig.